Välkomna till Superstars 2010 där vi nu är framme vid den nionde och allra sista tävlingsdagen. Ja, det är finalen och för fem av våra deltagare så lever fortfarande drömmen. Drömmen om att bli superstjärnornas superstjärna. En dröm som vi snart ska släcka för alla utom en. Vem det blir som till sist står där med bucklan, det ska avgöras under en stenhård finaldag. Och här är de som är med i racet. Martin Lidberg, kraftpaketet som dominerat både i simning och styrkegrenar. Kenneth Andersson, teknikfenomenet som visat prov på både spänst, styrka och precision. Pernilla Wiberg, lagkaptenen och allkonstnären som slagit killarna på fingrarna både på land och i vatten. Jonas Claesson, uppstickaren som både är teknisk och svårslagen när det kommer till bollsporten. Björn Ferry, slitvargen som knep den sista finalplatsen och besitter en svårslagen kombination av uthållighet och precision. Där har ni dem, våra fem fantastiska finalister. Ola, hur är det som sportjournalist? Får man heja på någon speciell? Egentligen inte. Man kan göra det i smyg. Jag tror inte man ska säga det till någon. Eller okay. Särskilt högt i alla fall. Egenskaperna idag som krävs, det är till exempel snabbhet, styrka, balans, precision. Det är krävande grenar. Det är det. Det handlar om bågskytte, spjut och sist idag 400 smärtfyllda meter på Stockholms stadion. Först, kanot. Nu kör vi. Ja. Ska jag börja som vänner i varje fall? Ja. Har du sovit gott? Ja. Helt okej. Okay. Jo, jag känner mig rätt spänd idag egentligen. Det här som inte räknade med någon final, men nu står jag här. Jo, det känns som att det är tävling idag. Jädrar alltså. Spjut, hur är du på spjut? Inte bra. Jag provade två kast sist, men det gick snett. Ja, okej. Okay. Killar är generellt väldigt rädda för att få stryk av tjejer i idrott. Så jag vet inte. De kommer säkert att liksom lyfta upp mig inför den här första grenen, då, kanot, eftersom jag vann den första dagen. Och ja, jag vet inte riktigt hur jag ska handskas med det för att liksom ge tillbaka. Jag har aldrig tyckt om att förlora och jag var väldigt dålig förlorare som liten grabb där. Jag kommer ihåg ibland när jag gjorde dåliga träningar kunde jag bli så ilsken så jag fick gå in och låsa in mig på toaletten nästan. Men sen är det klart att det har ju lättat med åren och så. Så att sur och besviken kommer jag bli om jag förlorar och presterar sämre än vad jag borde göra. Precis. Jag tror att det blir svårslaget. Ja, vi får se. Det blir ju jäkligt tomt idag då, men ja, får sitta på er istället. Alltså, man vet aldrig vad det är för grenar. Det gäller på grenar som passar. Precis, jag menar, hade det varit en vattengren första igår så hade jag varit rökt redan från början. Ja, ja, ja. Jag fick ju hänga med i tåget. Ja. Så har jag den medan. Ja, vi ska ju både paddla och svänga. Det är svårt för oss män. Ja. Kanske ni egentligen ska försöka lära er att göra två saker samtidigt. Nu har ni chansen. Ja, äntligen. Ja. Hela det manliga släktet. En möjlighet. Ja, precis. Möjlighet. Utveckla hela rasen. Ja, bra. Sen startögonblicket, då rekommenderar jag att ni försöker att få en bra linje. Vad säger du, Claesson? Spännande. Det blir spännande. Jag har fan aldrig suttit i en sån här båt. Det blir fågel eller fisk. Ja, verkligen så känns det ju. Vem tror vi på egentligen? Pernilla känns som en favorit i alla fall. Ja, Pernilla ser vass ut. Pernilla var jätteduktig i kanoten. Och jag tror det handlar väldigt mycket om att få in styrseln rätt bara. Det är lätt att man kommer lite snett och då får man försöka styra upp det. Det tar tid och kraft. Så det gäller bara att komma rakt fram. Du kan döma kanoten där. Fy fan. Vad hände? Skulle vi prova en start bara. Oj. Jag är så bra förberedd. Ingen annan har varit i och känt på vattnet. Så där känner jag att jag har en fördel. Jag kan inte ha varit i plurret. Ja, det blir kul. Någon som har skopat? Det är lite vatten i min båt. Tänk på att sikta höger upp i banan nu så vi inte driver. Ja, vad fan, vi är på fel bana. Nu börjar jag bli förbannad igen. Ja. Vad
fan, när du fort vi ligger still så flyttas ju båten på 3 sekunder alltså. Kom igen, Martin. Martin, är du med? Ja, nu kör vi. Kom igen nu. Ja. Bra, då glider vi fram mot startlinjen. Alla med nu då. Sikta uppåt höger i banan. För den första grenen i den stora finalen i Superstars, det är kanot K1, 150 meter i distansen. Det här var ju den allra första grenen i Superstars den här sommaren när lagkaptenerna tävlade mot varandra. Det är Kenneth Andersson, det är Jonas Claesson, det är Pernilla Wiberg, Björn Ferry och så på banan längst upp Martin Lidberg som kämpar om de första poängen i den stora finalen. Pernilla Wiberg vann ju när lagkaptenerna tävlade i den allra första grenen. Då var Ferry på tredje plats. Här är startskottet gott. Det gäller att få bra tryck i padden från början här. Det är Ferry och det är Wiberg som kämpar varandra, mot varandra in i mitten där. Kenneth Andersson har inte fått någon vidare bra start. Har lite problem att få fart på sin paddel, Kenneth Andersson. Med balansen, det är nog så vingligt. Jonas Claesson hänger med i mitten där. Martin Lidberg går bra på banan längst upp. Wiberg som kopplar grepp på Ferry och börjar forsa ifrån honom. Wiberg har bra tryck i sin paddling nu. Och Ferry får problem och Ferry åker i vattnet. Björn Ferry åker i vattnet. Vad händer? Här Pernilla Wiberg kämpar nu med Martin Lidberg om segern. Martin Lidberg ser stark ut. Han har gått förbi Pernilla Wiberg. Han är på väg in mot mållinjen och Martin Lidberg vinner före Pernilla Wiberg. Martin Lidberg starkast på 150 meter, K1. Och så är det... Då kampen om platserna där bakom, där Kenneth Andersson har passerat Jonas Claesson i ganska maklig takt. Andersson in som trea, Claesson in som fyra, men hur går det för Björn Ferry som ligger i vattnet? Tack! Ferry slog runt eller? Slog han runt? Rädda Björn! Kan någon rädda Björn? Louise, det är ingen skönöd än. Jag får en poäng om jag tar mig i mål. Precis, det gäller att ta sig upp i kanoten och ta sig i mål. Annars så blir Ferry poänglös där. Ja, en poäng. Bra jobbat. Hade varit 100 meter hade jag vunnit. Ledde du då? Ja. Fan, jag tappade rytmen i slutet. Jag var lite mer inne på... Bra jobbat. Ja, titta nu, han har tagit sig upp i kanoten och tar sig över mållinjen Björn Ferry och får en poäng i finalens första gren. Akta nu Jonas, du druttar i när du är väl framme. Ja, det gör inte så mycket. Har ni i mål på rätt bana då? Ja. Snyggt. Ja. Men Björne, ja. Vad hände? Ja, jag vet inte, jag tippade. Fick det för mycket? Fick ett fördjup. Nej, jag var tvungen att försöka svänga vänster. Vet inte, var Pernilla på sin bana hela tiden egentligen? Videogranskning. Ja, videogranskning i kajaken. De första poängen i finalen fördelar sig så att Martin Lidberg plockar en femma. Pernilla Wiberg 4 poäng. Kenneth Andersson 3, Jonas Claesson 2 och Björn Ferry som till sist tog sig upp i kanoten i mål får 1 poäng. Kändes det här som din det var fight. Du vann ja, det vann, men de hade lagt på 50 meter. Jag sa det, hade varit 100 så hade jag vunnit. Men ja, hade lagt lite längre och då kom han på slutet med sina mucklor. Eller vad var det han sa? Gorillarmarna. Kände du att det här var en av dina bästa chanser? Den här ja, det var det ju helt klart. Alltså, spjut är ju en riktig sån teknikgren. I alla fall, det är ju Kenneths gren känns som. Jag vet inte hur de här andra kissarna. Jag har aldrig prövat. Samma grej faktiskt. Det är ganska likt va? Det rör sig lite så här så ska man... Ja, och så lite vindkorrigering och så siktar man i mitten och så släpper man bara så. Ja, jag tror inte det är svårare. Det är också rätt snyggt. Ja, stiligt. Stiligt. Spjut och bågskytte. Det är fint. Graciöst. Thank you.
Dramatisk inledning på Superstars-finalen. Och när vi kommer tillbaka så fortsätter det här på Stockholms stadion. Och vilket race vi har med oss med tätstriden där med Lidberg och Wiberg. Och nu har Martin alltså täten i Superstars-finalen. Han som är stor favorit. Ja, för vissa kanske. Det blir spjut här på stadion om en liten stund. Spjut är ju en otrolig teknikgren, så det spelar ingen roll om man är stark. Om du inte klarar tekniken så kan man liksom gå rätt upp och rätt ner. Verkligen satana. Det här var ju efter stafettguld där vi skulle på presskonferens och det var ju lite tidsskillnad, så jag började känna att jag vill ju ringa hem och prata med Lisa en sväng och fick låna telefonen av en journalist där faktiskt. Så då hann jag på innan hon gick och la sig där, så det var roligt. Det var svårt att stå still måste jag känna. Det var mycket som sprudlade i kroppen då. Det var mycket glädje och längtan efter den där framgången. Det syns. Nej, jag var helt uppe i hejsan den där dagen faktiskt. Superstarsfinalen är igång. Ett dramatiskt kanotlopp är avverkat. Martin Lidberg vann knappt före Pernilla Wiberg. Björn Ferry kämpade både för att ta sig i mål, för överlevnad och för en poäng. Mycket välkomna tillbaka nu till stadion och lite fridrott. Ja, det ska bli spjut alldeles strax. Vad är spjut då? Vad tror vi? De tror ju, jag har ju hört då att de tror på Lidberg lite längre upp där. Då, så att, ja. Färg och Claesson ser inte jättebra ut. Nej, ser jag nu. Men du har, alltså, ja, ja. Det är svårt att säga. Claesson vet jag inte. Folk kan ju överraska. Ja. Sifferprofessorn. Ja. Du har fått fram något här. Vi har en vinnare. Pernilla Wiberg blir superstar 2010. Grattis! Nu kan vi gå hem och avsluta sändningen. Oj! Spjut är ju en otrolig teknikgren, så det spelar ingen roll om man är stark. Om du inte klarar tekniken så kan den liksom gå rätt upp och rätt ner. Så jag försöker bara koncentrera mig på, alltså jag kör inte hela den här, att man, egentligen ska man börja springa så och så bak med armen, men då, det blir för många grejer att tänka på. Så jag kör bara armen rakt och försöker tänka på upp och fram. Hur mycket är styrka och teknik här då? Fridrottan. Det är nästan bara teknik. Alltså det är att få kraften genom spjutet. Det är det handlar om. Vi drar igång den här tävlingen. Ja, jag tror det. Vi ser vilka ni hejar på också så småningom. Spännande blir det. Spjuttävlingen har ju funnits med tidigare Superstars. Då var ju Kenneth Andersson den allra bästa. 39 och 83 kastade Kenneth. Jonas Claesson inleder. 800 gram väger herrarnas spjut. Pernilla Wiberg kommer att kasta med ett spjut som väger 600 gram, ett damspjut. De har två omgångar på sig. Och det är det bästa resultatet som räknas. Inte sammanlagt alltså. När Claesson nu inleder. Får iväg spjutet upp mot 30 meter. En ganska tuff teknikgren det här. Över 30 så är jag nöjd. Över 30 så är jag nöjd, säger Jonas Claesson. 30-01! Ja, 30-01, då måste man vara jättenöjd då. En centimeter över 30 meter. Björn Ferry ger sig in i spjuttävlingen. Ferry som ju var sist i kanoten och behöver samla på sig poäng för att vara med och kämpa om titeln som superstar. Brukar normalt ha en bössa i händerna i skidskyttet. Nu har han ett spjut som han slungar iväg. Och han når inte 30 meter där färg. Ett par meter upp till 30 meters markeringen. Precis att det var godkänt. Ja, men det var skönt där. Han är ganska nöjd med att det var godkänt. Får se hur långt det är då. 27.02. Han är 3 meter bakom Claesson. Här Pernilla Wiberg startar. Hennes spjut är alltså lite lättare. Tjejernas väger 600 gram jämfört med grabbarna som väger 800 gram.
se om Pernilla kan hitta en bra kastteknik. Hon pekar ut riktningen dit hon vill att spjutet ska gå. Ja, och det räknas ju alltså från var den bakre delen av spjutet slår ner. Så det gäller att försöka borra ner spjutet i marken då och inte få det att landa plant. 26-70. Det är ju en trea på så här långt. Med tre stycken har kastat i den första omgången. Kenneth Andersson som alltså klämde i med hela 39-83 och vann spjuttävlingen tidigare då när det var lagtävling i Superstars. Nu tävlar han för sig själv, Andersson ifrån Eskilstuna. Ser man kan nå upp mot 40 meter igen. Ja då, han är där uppe och nosar. Upp mot 40 meters markeringen, Kenneth Andersson. Det tar i, eller? Mm. Ja, jag såg det. Högtag i ljumsken tydligtvis. Han fick lite ont där. Vi får se hur långt kastet som ju är godkänt är. 38-63, det är fint. Han tar ledningen med god marginal. Då ska det bli spännande att se vad Martin Lidberg kan göra. Som är sista tävlande ut i den första omgången då. 38-63 leder Kenneth Andersson på så här långt. Jonas Claesson på 30-01 är tvåa. Färdig har 27-02 och Pernilla Wiberg 26-70. Och Lidberg som får stanna upp för att det inte ska bli övertramp. Han är inte förbi Kenneth Andersson med det där kastet. Han är en bra bit över 30 däremot. Kan han upp? 35-25. Då är det som tvåa efter den första omgången i spjuttävlingen, Martin Lidberg. 32 centimeter, det är en linjal som skiljer dig nu från Färre. Hur ska vi tänka? Vi måste... Nej, men jag tog liksom kanske lite safe nu i första, bara gjorde för att du få det att sitta. Så nu får jag ta i lite mer, men ändå det hade varit kul att inte bli sist. Nej, men det blir du inte. Färre tar... Nu jagar vi Jonas. Och ta i nu. Ja. Kör nu. Bra. Ge oss in i den andra omgången. Jonas Claesson inleder. 30-01 hade han i den första. Nej, det där är inte godkänt. Claesson är över linjen. Det blir röd flagg på honom. Över Trump för Jonas Claesson. Som får nöja sig med 30-01. Det godkända kastet han hade i första omgången. Och han tappar balansen här och landar med händerna bakom markeringslinjen. Dags för Björn Färry i den andra gången. Färry som hade 27-02 i den första, vilket placerade honom på fjärde plats totalt. Se om man kan klämma iväg spjutet över 30 meter då, Färry. Kanske ta sig förbi Jonas Claesson då på den tredje platsen. Claesson har 30-01 som närmaste mål då att ta för Färry. Oda, det där är ju helt okej för Färry. Den ser ut att vara... någonstans runt 30 meter. 30-30, titta. En fin ökning med över 3 meter. Han är förbi Jonas Claesson. Och är så lycklig, Färry. Han är en riktig showman, det har han alltid varit. Hade de 2,99 i hade det i kroppen, tycker Färry. Pernilla Wiberg som hade 26,70 i sin första omgång. Placerade Pernilla på femte plats. Ska hon kunna gå upp mot 30 meter då? Ge sig in i kampen om fler poäng med Jonas Claesson och Björn Färry. Nej, en damp ner. Nej, säger Pernilla redan i utkastet. En damp ner, det är godkänt. Nej, det var bra. Men längden var inte den bästa för Wiberg. 22-76. 22-76. Det är ungefär 4 meter sämre än hon hade i sitt första kast. Kenneth Andersson som leder spjuttävlingen på 38-63. Så bra. Det här är tydligtvis Anderssons gren. Ljumsken besvärar honom inte längre. Är... så man fick lite problem med i första omgången. Nu verkar han vara helt okej här. Ska vi få se ett 40 meters kast? Kanske från Andersson.
Ja, den är upp mot 40 meter igen där. Men frågan är om den är över 40 meter. Alltså, 38-94. Han ökar med ett antal centimeter och sätter nu tryck på Lidberg om kampen om första platsen. Då måste han förbi 38-94. Perkele satana. Ja, han kör lite så här finska termer. Finnarna är ju enormt skickliga i sprut. Han vet vad han ska hämta inspiration av Martin Lidberg till det här sista kastet. 35-25 hade han i första omgången. Han får iväg den där bra. Men frågan är om det räcker för att hota Kenneth Andersson. 37-79, det är en bra ökning. Men det räcker inte riktigt för att ta första platsen. Men det är starkt kastat av Lidberg som glider in som tvåa bakom Kenneth Andersson. Kenneth Andersson vinner spjuttävlingen på 38-94. Martin Lidberg tvåa, 37-79. På den tredje platsen Björn Ferry. På den fjärde Jonas Claesson. Och på femte plats Pernilla Wiberg. I totalen då, efter två grenar i finalen i Superstars, har Martin Lidberg 9 poäng, Kenneth Andersson 8, Pernilla Wiberg 5 och Björn Ferry och Jonas Claesson 4 vardera. Pelle Fosshaug, din gamla bandykompis, han överraskade stort förra året i just bågskytte. Är det någon bandyegenskap där som man kan ha? Man kan ju alltid hoppas i just nu, så får man ju gripa efter alla halmstrå, känns det så. Ja, men upp och jaga de där gubbarna. Ja, kom igen. Bra jobbat. Bra. Bra. Härligt. Kanon. Halva finalen av Superstars 2010 är nu avklarad. I ledningen alltså Martin Tarzan Lidberg. Tätt följd av VM-bronshjälten från 94, Kenneth Andersson. Men hälften kvar alltså. Nästa gren, det handlar väldigt mycket om precision och nerver. Just är du med på en förmatch? Det är väl därför vi står här med den här. Det är därför vi står här och laddar. Är du med nu då? Ta det lugnt. Okej, det där är... Ja, kom igen då. Bra, du är det! Grattis! Tack! Vågen upp och ner, Martin. Det börjar inte bra där. Det är halvtid i Superstars-finalen. Kenneth Andersson vann spjuttävlingen och är nu bara en enda placeringspoäng bakom totalledaren Martin Lidberg. Välkomna tillbaka. Här tilltar blåsten, men också dramatiken. Verkligen. Alltså det är ju så att allt kan avgöras i nästa gren. Om det är så att Lidberg vinner bågskyttet och Kenneth Andersson kommer sist, då har vi en superstar. Så är det faktiskt. Bågskyttet är ett viktigt och kanske helt avgörande moment. Du ska blunda med vilket öga? Med vänster öga. Det vänster. Mm. Alltså styrkan är ingen avgörande faktor i boket. Nej, men man måste väl fan orka hålla emot den. Så det liksom... Men det gör det lättare om du slappnar av. De här bågarna har aldrig varit i närheten av. Det ligger kvar helt. Mm. Men vad då man gör, det var inte sådär. Vad man gör när man skjuter liksom? Bara slappna av fingrarna. Släpper bågen. Det kan gå hur som helst. Jag tror inte att det är kanske någon favorit. Eventuellt Björn som har skjutit en del med gevär, om det ska vara någon fördel, jag vet inte riktigt. Kanske lite då i själva tävlingssituationen att skjuta, det är ju snarlikt rent mentalt och så. Men grenen i sig skiljer väldigt mycket. Jag har provat det här någon gång förut, jag har inte riktigt fått bukt på det, men jag tycker det kändes bättre nu än förut. Bågskytte, en gammal fin klassisk OS-gren, är den tredje grenen i finalen i Superstars. Nu ser man som har starkast nerver med pil och båge. Vem är Willem Tell i det här sällskapet? Han har skjutit så där nära. Är det Mona Martin Lidberg som reser sig för att skjuta den första pilen? Det är två omgångar som gäller och det är bäst resultat sammanlagt. Lidberg som är i ledning i finalen i Superstars med 9 poäng sammanlagt. Kan han hålla i den här ledningen? Bågen upp och ner, Martin.
ska inte vara den här lilla... Upp och ner. Andra hållet. Jag har lite problem att sätta pilen i bågen. Det är bra det här. Så ja. Så påverkar vinden en hel del. Ni ser på flaggorna att det blåser ganska så mycket. Så att det är någonting att ta med i beräkningen förstås. Tio är det bästa man kan skjuta. Lidberg inleder med en åtta. Det är en bra pil i första omgången. Åtta. Placera bågen noga på plats då. Och släppa fram nästa tävlande. Jonas, varsågod. Jonas Claesson. Som har fyra poäng. Sammanlagt efter två grenar i Superstars. Du ropar upp eller? Nej. Skit i de där 20 sekunder. Ja, skit i det där. Jonas, som ju koncentrerat sig många gånger i karriären. Han har skjutit straffar i bandy. Men det är ju helt annat att ha klubban i handen och bollen liggande på isen. Nu ser man lika bra koncentration med pil och båge som med bandyklubban. Ja, han trycker iväg den här fint. Titta! Mitt i prick nästan. 10. Jonas Claesson öppnar ju perfekt. Kenneth Andersson, tredje tävlande in i bågskyttet. Jonas Claesson alltså en 10, Martin Lidberg en 8. Två omgångar ska de skjuta. Kenneth Andersson som har 8 poäng och ligger tvåa i finalen i Superstars inför bågskyttet. Kenneth öppnar med en 7. Då är han 3 så här långt i bågskyttet efter Claesson och Lidberg. Oj. Det är Björn Ferry som tar plats vid skjutlinjen. Ferry som är van att hantera sin bössa som skidskytt kan hantera bågen också. Han sätter den bra. Han öppnar med 9 Björn Ferry. 9. Det är starkt. Men Claesson fortfarande i ledningen på 10 då. Ferry in som 2 nu i den första omgången. Och Pernilla Wiberg reser sig. Som den femte tävlande då. Den sista som ska skjuta i första omgången. Pernilla som är 3 i sammandraget efter 2 grenar i finalen i Superstars på 5 poäng. Kan hon sätta press på killarna här med en bra pil. Ja, det kan vara fint. Kanonskjutet av Pernilla Wiberg. En 10. Glider upp jämsides med Jonas Claesson i ledningen i bågskjutet. In i andra gången då. Martin Lidberg som sköt en 8 i den första. Lidberg som leder finalen i Superstars. Och 9 poäng inför det här bågskyttet. Så man kan förbättra sitt resultat här i andra gången. Martin Lidberg och plocka ihop någonting riktigt bra sammanlagt. Ja, han är inte riktigt nöjd där. En 6 blir det på Lidberg. Det blir 14 sammanlagt. Så långt det kan räcka. Jonas Claesson som öppnade med en 10 med sin första pil. Kan han vara lika 100% med den andra? Den gamla bandystjärnan. Claesson som har 4 poäng precis som Björn Ferry efter 2 grenar i finalen. Här har han chansen att förbättra sig rejält i sammandraget om han nu skjuter lika bra här i andra gången och kanske till och med vinner bågskyttet. Ja, den sitter ju bra där. Titta! Det är ju en 10 igen. Jonas Claesson. Vilken bågskytt. 2 fullträffar. 100%. 20 poäng. Ja.
Kenneth Andersson, tvåa i sammandraget efter Martin Lidberg. Han har 7 poäng från den första serien. Han kan inte ta sig förbi Jonas Claesson. Han kan definitivt ta sig förbi Lidberg och sätta lite press på Martin Lidberg. Kenneth som skjuter en 8, det betyder 15. Han är 1 poäng bättre än Lidberg då, som hade 14. Björn Ferry som öppnade med 9. Han kan inte heller gå förbi Claesson som har skjutit 100%. Han kan definitivt gå förbi Kenneth Andersson och Martin Lidberg. Blåser det rejält. Skapar lite extra bekymmer för Ferry. Som skjuter en 8. Det betyder 17 poäng. Han är förbi Lidberg. Han är förbi Kenneth 8. Andersson. Han är just nu 2 efter Jonas Claesson. Sista skottet för Pernilla Wiberg. Hon sköt en 10 precis som Claesson i den första omgången. Nu måste hon skjuta en 10 om hon ska få till omskjutning om segern här i bågskytte. 10 från Wiberg betyder omskjutning mot Claesson alltså. En 9, det är bra. Det räcker inte till segern, men det är 19 poäng. Det räcker till andra platsen. Det är starkt skjutet av Pernilla Wiberg. Jonas Claesson, 100% med bågen. Han är Willem Tell. Yes! I Superstars. Va? Jag sa ju det! Fy fan vad bra! 1, 2, 3. Så ska det se ut. Är det så? Ja! Vilken match, va? Och jag sa ju att det är något mer bandygubbar. Bullseye. Va? Två stycken. Det var ju kul. Lyckas med någonting. Superstarsfinalen kan inte bli mer spännande än så här. Så här ser alltså ställningen ut nu inför dagens sista gren. Jonas Claesson som är 100% med pil och båge och vinner bågskyttet före Pernilla Wiberg. Björn Ferry på den tredje platsen. Kenneth Andersson på den fjärde och Martin Lidberg som ledde totalt i sammandraget tappar lite grann eftersom han kommer på femte plats i bågskytte. Totalt är det rejält spännande. Lidberg 10 poäng, Kenneth Andersson 10 poäng, Pernilla Wiberg 9, Jonas Claesson 9 och Björn Ferry 7 inför den allra sista grenen i finalen i Superstars. Ja, vem håller bäst av dem att springa 400 meter? Jonas kan ju alltså det ja, och vinna det också om de inte kan gå för eller komma före. Jag tror ju att Martin är hyfsat fräsch i sitt. Ja, det ser ut 400 meter är långt att springa. Ja, det är väl Björn Ferry som är stor favorit. Du sa ju vi sett när han sprang 600 när han sprang 800 här. Han har ju gjort fantastiska tider. Jämna Superstars är inne på upploppet med en enda poängskillnad mellan första och fjärde plats så är ju nu kampen om bucklan helt vidöppen. Efter pausen nu, sista grenen, då väntar 400 stenhårda helt avgörande meter för våra finalister. Det blir ett superslut helt enkelt. Det blir det. Vi är strax tillbaka. Alla kan ju vinna tydligen utom Björn Ferry då. Det kan gå hur som helst. På första plats! Final i Superstars. Martin Lidberg paddlade snabbast i kanoten. Kenneth Andersson kastade spjutet allra längst. Och Jonas Claesson prickade bäst med pilbågen. 3 av 4 finalgrenar är avklarade. Välkomna nu till den sista. Och det är så spännande. Det är det. Vi har 5 fantastiska finalister som har kämpat och slagit sig blodiga för att ta sig just hit. De har OS-guld, de har VM-guld, de har bragdguld, men ingen av dem har ännu titeln Superstar. De står 400 meter ifrån den titeln just nu. Jag och Kenneth ligger på lika och Pernilla och Jonas ligger en poäng efter. Så att, ja, det är riktigt jämnt. Alla kan ju vinna tydligen, utom Björn Ferry då. Ja, Björn, jag vet ju inte riktigt hur han tänker, för Björn har ju inte så mycket att springa för då. För om Kenneth eller Martin kommer 2 och 3 så når han inte upp till dem i varje fall. Jag kan ju inte vinna totalsegern, men min taktik är det att göra mitt bästa. Jag kör mitt lopp och så får de göra upp sinsemellan.
Nu pratar vi inte så mycket med varandra. Nu är det med att alla går in i sig själva och laddar. Det är, snart ska vi maxa på 400 meter. Så nu gäller det att få ut det här sista. Sen vet du vem som är superstar i år. Jag tror ju att Pernilla får svårt att hävda sig på 400 meter mot grabbarna. Alltså springa 400 mot killar, rent statistiskt så är det ju jättesvårt. Killarna ska vara bättre. Jag drog på mig en ganska kraftig muskelbrist redan första dagarna. Så att normalt sett tar det där mellan en och två månader läka. Så vi får se, jag vet inte alls om det kommer att hålla. Jag gör ett försök i alla fall. Vi får se, jag kommer verkligen att försöka göra ett bra 400 meters lopp och så får vi se hur långt det kan räcka. Och Jonas, han har varit jättesnabb på de här 400 stafetterna. Då är frågan om han har inte blivit testad i om han orkar en minut också. Så det kan gå hur som helst. Nu ska det avgöras. Vem blir superstar 2010? Blir det Martin Lidberg som har samlat på sig 10 poäng? Blir det Jonas Claesson som har 9 poäng? Eller blir det Kenneth Andersson som också har 10 poäng? Med i kampen finns också Björn Ferry, men han kan inte bli mästare. Han har 7 poäng. Han får se som en liten joker i den här sista grenen 400 meter. Mästarinna kan däremot Pernilla Wiberg bli. Wiberg som har 9 poäng. Så att 4 stycken har chansen att bli superstar 2010. Björn Ferry är jokern i startfältet. Det är 400 meter som gäller. Ett varv runt på Stockholms stadions klassiska banor. Och det här är jobbigt. Det här gäller att vara taktisk. Här kan man inte ösa direkt från start om man inte är van 400 meters löpare. Färdiga! Det är Lidberg på innebanan. Han har Claesson utanför sig. Kenneth Andersson, Ferry och längst ut Pernilla Wiberg då. Och Ferry går starkt genom kurvan och tar ledningen. Ferry med sina långa ben trycker iväg och tar kommandot i fältet. Lidberg kommer bra där på innen. Det är förbi Jonas Claesson, är förbi Iberg och Kenneth Andersson och Lidberg nu upp på den andra platsen där. När Ferry har fullt grepp om fältet. Martin Lidberg med ett bandagerat lår. Han tar sig mot höger låret där. Ska det hålla? Han fick ju en muskelbristning i 100-metersloppet. Kan Lidberg hålla? Kan han hålla andra platsen? Så blir han superstar också. Ferry stormar genom den sista kurvan i ensamt majestät. Men Ferry kan inte vinna superstar. Han kan bara vinna 400-metersloppet och skaffa sig en bättre position i sammandraget. Lidberg håller i mot Ferry. Han har greppet på de andra. Han tittar så Martin Lidberg. Han vet att det räcker att komma tvåa. Kan han hålla hela vägen nu? Håller Lidbergs lår? Det är långt före Kenneth Andersson som tar sig upp nu på tredje platsen. Håller Lidberg hela vägen in så vinner han superstar. Han är där och sätter press på Ferry som leder. Han tittar sig oroligt över axeln. Kenneth Andersson jagar. Han är i mål där. Lidberg är i mål där. Det räcker för Martin Lidberg som kommer tvåa och blir superstar. Kenneth Andersson i trea i fältet. Jonas Claesson fyra och Pernilla Wiberg på den femte. Men Martin Libergs lår höll. Och Lidberg håller hela vägen in till att bli superstar. Superstar 2010! Tack! Grattis! Grattis Martin! Vilken kämparseger! Tackar, tackar! Var det bära eller brista där? Ja, min baksida gick, drog upp den sista kurvan. Jag hade mycket kraft i kvart. Det är kul för de andra att höra. Nej, men jag känner mig pym. Jag börjar haltas. Så jag var livrädd att Kenneth skulle komma ikapp. Ja. Så jag kunde halta med mål. Försökte hålla ett jämnt tempo hela tiden så att det skulle bli för explosivt. Underbart! Kan du peka på några saker som har gjort att du är en vinnare här nu till slut? Bland de här otroliga superstjärnorna. 16 totalt har ni varit. Ja, de har varit starka motståndare. Men att man är ganska allsidig tror jag. Att jag inte har lagt av helt och idrott, att det ändå hållit igång. Rankar det här bland alla andra medaljer då? Och titlar? Ja, det är svårt att ranka, men det här rankar jag högt. Alla som har vunnit superstar tidigare, det är legendariska atleter. Mitt första val. Tack. Stort grattis. Låt oss kolla på vägen fram mot titeln för Martin Lidberg. Här grenen då. Det ska väl inte vara några problem för Martin heller. Perfekt. Kör på. Absolut inte. Lyckat val det här, Pernilla. Ja, jo, men jag visste ju det sen innan. Men jag sa ju att du behöver liksom inte ta ut det nu. Det räcker att köra mer än då 42, men nej då. Aj, Lidberg åker på någon form av muskelbristning. Lidberg in i kaklet. Vinner överlägset för Tim Lidberg. Och sen... Men det var inte bara luft i dem. Nej, lite krut visste kvar. Yes! Bra, Martin!
Vinnare, lag Liberg, 187 godkänt. Kom då, kom då. På tredje plats, Björn Ferry. Tack, Kenneth. Tack så mycket. Kram, Kenneth. Kram. På första plats, Martin Lindberg. Oj, oj, oj. Tackar, tackar. Tack så mycket. Tack. Bra, Kenneth. Bra jobbat. Oj, oj, oj. Yes! Yay! Slå upp med lite champagne. Oj! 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 Superstars! Vilken hjälte! Martin Lidberg alltså, årets superstar. Och de här har vunnit så mycket så de är nog världsmästare på fyra också skulle jag tro. Det verkar så. Vi tackar så mycket för att ni har tittat, varit med oss hela vägen. Det har varit väldigt roligt. Hej då, Martin Lidberg, superstar 2010. Thank you.